Varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är faktiskt dags att åka ner till Halmstad, kika lite på padden. Men innan vi gör det så är detta avsnittet i samarbete med Readly. Readly är ju en tjänst online med över 7000 tidningar och magasin. Jag tänkte ju ta lite semester nu nästa vecka och en vecka till. Och då tänkte jag försöka passa på att zona ut lite. Och då är det så perfekt att man kan ha med sig alla tidningar, alla magasin i telefonen. Och just nu så kan du testa det i 6 veckor helt gratis. Och sen är det ingen bindningstid och du kan säga upp det när du vill. Så passa på att testa Readly under din semester eller om du vill läsa något, komma igång med något. Det finns ju någonting för alla, massa olika kategorier, inredning, sport och så vidare. Har vi tur så kanske det kommer lite paddel dit också. Kolla in Readly. Se om det finns någonting för dig. Jag vet att det är perfekt för mig nu under semestern. Men nu beger vi oss till Halmstad och kollar in Tolito! Okej. Let's go till Halmstad. Touchdown Halmstad. Och fan, Halmstad bjuder på bra väder, kolla. Solen skiner, jag har precis anlänt. Jag tror att semifinalen är fullt igång. Så vi ska gå in och hämta ett band. Se om vi kan träffa lite folk och kolla in padden helt enkelt. Tjena! Vad är det jag ser? Hej! Bra! Bra! Vad är det? Ja. Ni är in the zone. Vad gör ni? Nej, vi sitter och kommenterar. Är det här ni sitter när ni kommenterar? Ja. Varmt, bra väder. Ja, men det är, jag vill köpa en AC till och med för att det är så jäkla varmt. Halmstad levererar. Ja, hur har det gått då? Nej, men det var det bra. Ja. Det har varit jäkligt bra faktiskt. Vad kul. Men nu är det faktiskt bra med folk på läktaren. För det är semifinal nummer 2. Ja. Nej, nummer 1. Nummer ett. Så det är 2 matcher då? Lite och lite och sen. Kul. Kommer jag ju perfekt till. Ja, ja. Men ska inte du gå runt i en stråhatt? Det borde jag göra, va? Ja. Så är clean. Vamos. Ja, det är ju faktiskt stråhattväder. Nu har vi ett. King. Alltså, så här ser det ut bakom kulisserna. Så här sitter de och jobbar. In i studion från ingenstans, eller ska man säga Göteborg, så har vi ingen annan än PP som kliver in. Tjenare. Hur har vi det här då? Nordin fick en hostattack så jag tar över paddelresa i Spanien. Godo Dias paradis i bergen ovanför Estepona. En Mark Sheldon. Jajamän. Jajamän. King hans king. Och nu är det samling här i studion. Kan det vara våran AC? Kan vara. Jag är ju helt överklädd. Jag har ju tjock tröja på mig och allting. Det var ju kallt i Göteborg. Oh, en av dagarna. Men nu kommer en riktig sportdryck in i... Oj. Jag skulle också behöva någonting att dricka. Det. Ja, den där lägger jag vantarna på i alla fall. Det kommer med nyttig glass. Oatly. Det får ju till och med du äta, PP. Okej, så vad är det vi äter nu då? Det är ju inte konmjölk den är gjord på, utan det är havre. Havre. Det är absolut ingenting för mig, kan jag säga. I kaffe kan jag köpa det. Väldigt gott. Ska han visa upp sina skills här? Ja, och vi slår ju vad, inte om att vinna linder och grejer, vi slår vad om en kanja. Ja, exakt. Det gör vi. Liten, liten öl. Pepe, här har vi en utmaning. Men fan, jag har ingen form. Är du redo, Pepe? Ja, ja, du då. Du eller jag börja? Nej, du. Då börjar jag. Håll och förstjärna. Okej, kör forehand. Oj, vilken start. Han var nöjd. Okej. Oj, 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 hur man svarar. Vatten och vin, hon brukar börja bra. Nej, nej, oj, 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 det var ju underkant. Ja, ja. Var det på boxen? Då får du ta upp den igen. Ooh, he's a big. Han kände honom. Det var på boxen. Folk väntar. Oh! Vamos! Inga när. Jag behöver få honom. Ja, ja, riggat. Hade det varit hype på challenge hade jag vunnit. Ja, nu ska vi se här då. Oj, stiligt. Håkan sitter och sätts.
Det var på vind. Det var på vinddrag. Åh, lite hög. Nej! Ja, bra. Winner. Winner, chicken dinner. Ja. Ska vi gå och ta en kanja? Det gör vi. Jag är skyldig dig. Ja. Ja, torskar man ju en bärs direkt här när man kommer till Halmstad. Tur man inte ska köra hem än. Jag ska ändå säga det att jag har ändå tränat ett par hundra gånger. Håkan, så jag trodde du skulle piska Bogdan faktiskt. Ja. Men det var snällt av dig. Han sitter där och svettas i studion. Exakt. Kolla stråhattarna. Ja, det är fantastiskt att se. Hallå! Snygg hatt! Snygg hatt, mannen. Ja, tack. Och vem hittar man i kön om inte... Hallå. Här går jag och jagar blommor. Så hittar man ett proffs här som redan sitter med en blomma. Så nu måste jag verkligen hitta en blomma. Skål. Skål. Skål, grabbar. Skål. Bra jobbat i studion, Peter. Tack. Fick en fin hatt du har. Tack. Och så är det 5 minuter till match. 5 minuter till sändning. Tolito. Nu det pratas ju om att vi ska spela ett game här efter nästa semifinal. Jag och Håkansson, vilka ska vi möta? Bogdan och Nordin. 6-1. Det tror jag också. Håkansson tar backhand. Jag täcker lite och jobbar foran. Men de har vi. Nej, Nordin ska få springa. Och då blir det dags för den andra semifinalen. Tolito spelar, jag är publikfavoriten. Vem tror du vinner nu? Ja, men vi får ändå tro på Tito och Tolito alltså. Tito och Tolito. Är det ju? Again, Lamandi, then it's 6-5, second set. Oh, här på torget. John Andersson ska spela här på torget efter denna match. Som förhoppningsvis går till 3-set. Vi ska se nu. Ja, då fick vi alltså ett tredje set här. Kul, det har varit kul om Tolito och Alemandi kan vinna. Tolito! De lyckades vinna. Ja. Tror du på tredje set då?
Ja, vi måste tro på det, Peppe. För då säljer vi riktigt mycket lindor. Så in och köp lite lindor nu. Två liter linda. Men du har ju en hedersgäst hemma hos dig. Ja. Tolito, då är han som hyresgäst. Ja, men fantastiskt. Ja. 5+ på honom. Har han lagat frukost till dig? Nej, det är jag som hämtar frukosten. Vad blir det då? Varannan dag är det vin och bröd. Är det så? Ja. Nej, men han är jättebra att ha som gäst, absolut. Ja. Fin lite familj. Hur går det med kommunikationen då? För han har rätt knackig engelska. Ja, och min spanska är ju mindre bra. Men, det du inte vet om Peter är att han kan prata kinesiska. Eller vad man säger, mandarin eller vad säger han? Precis, mandarin. Men Google Translate är alltid en bra vän. Ja. Jag tror att du är så pass språkbegåvad att du säkert har lite spanska, bara att du inte erkänner. Cool. Tack Patrik. Ja, det är kul. Fett att ha Tolito hemma hos sig. Ja, vad är han? Vad säger du Peter? Ska vi låta ut några Tolito-lindor eller? Jajamän, det tycker jag vi ska göra. Ja. Ja. Lägg en like och kommentera så drar vi en lycklig Tolito-vinnare. Så skickar vi hem några sådana här till dig. Sätt igång. Fixar vi. Tack Peter. Tack Jopad. Grej. Portres. Tack. Edition. Vilken lobb. Och nu, Afonso vill ju. De klarar av det. Börja om. Vi har guldboll. Nu. Vamo pappa. Och så skickar han ut den och de missar 3 matchbollar. Nu får de energi. Oj, och då måste De Pascal in och serva för matchen. Då får du verkligen ditt svar här nu, Håkansson, om han håller ihop det eller inte. Ja, precis. You're going down, boy. Norton, you're going down. Ja, jag är bättre än förr. Jag säger det en gång till. Manifestera. Jag har lärt mig allt av Hammy. Allt. På Gud. Ja, nu är det dags för match. Nu ska jag gå och byta om. Nu ska vi slakta dem. Jag och Håkansson. Let's go. Congratulations. Thank you. Congratulations. Det är lite annat med rött. Ja. Känn på banan här då. Kolla här, studsen. Det är stenhårt. Precis som din smash. Vamos. We're gonna destroy them. Okay. Completely. Okay, good. 6-0, 6-0, what? Something like that. Okay. We wait to see you and hope you the best. Eh? Thank you. Amen. Ja, alltså jag och Håkansson ska möta Nordin och producent Bogdan. Jondesson spelar samtidigt på stora scenen, så det kommer vara ett jävla liv på dagar. Känns det, Peter? 2-1. On serve. Men nu luktar det faktiskt lite break. What's the time? Break time! Vad säger du om matchen, Eve? Jo, men det är som de har på kepsarna. Det är medel plus är det, va? Om man har lite tur och är lite snäll. Så skulle jag nog kunna tippa det någonstans där. Du, kolla upp där. Det är liksom spelare eller publik kvar till denna högintressanta match. Vamo! Håller du ställningen? Vamo! Du! Ja, det är bra! Är du nöjd med medspelare? Ja, vi kommer snart. Då är det pärla sig i pannan på Norton. 4-1. Stabilt. Han blir för ivrig. Ja, nu knyter vi upp säcken. Ja, han blir för ivrig. 4-1, de servar. Hey!
Nej, men bästa matchen för dagen, lätt. Satt klistrad. Ja, det blev ju en solklar seger. Bogdan, vad var det för siffror vi hade? 6-2, 6-1, 6-2 eller något sånt där. Ja. Det var tufft idag. Ja. Du gjorde det bästa med. Ja. Du gjorde det bästa med det du kunde faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, nu ska vi täcka för banan här för natten, för det ska komma ett skyfall i natt. Bra jobbat. Det var nära. Nej, är dålig på padden, men är bra på det här. Ja, men det var en bra match. Ja. Bra. Backa, backa. Backa framåt, backa, backa framåt. Backa framåt. Mot. Vad fett det är att vara här så här sent. Ja, det är mycket. Jag kommer hit. Det var riktigt kul att spela på den här banan faktiskt. Det var väldigt fint. Men visst. Till de som har tittat på din vlogg här nu. Ja. Vad har du att säga om att jämföra och spela inomhus? Nej, men det här är ju så mycket roligare. Sen är det ju svårare såklart. Men nu fick vi fina förutsättningar. Det blåste lite när vi spelade. Men det var inte så att det var game changing, tycker jag inte. Men du känner underlaget? Ja, ja, det är som att spela in. Alltså, sådana här eventbanor som jag kallar det, när ja. Det är tävlingar. Alltså, då blir det ju så, felstutsar hit och dit. Men det är ju lika för alla som de säger. Ede, är du nöjd med dagen? Ja, regnet höll sig borta. Matcherna blev långa och bra. Och ni gjorde en kanonsändning. Ja, jag tyckte det. Det var inte mycket att klaga på, va? Men är det rätt lag i finalen, tycker du? Nej. Jag gillar ju Tito Alemandi. Så att, jag kan inte något annat än att tycka det är skit att han åkte ut. Ja, men vilken dag? Är du nöjd med arrangemanget? Du har bara en dag kvar nu. Hur jobbigt är det att sitta och kommentera den här veckan? Det är stört jobbigt. Det är faktiskt, jag kan intyga att det är lite jobbigt. Men det är väldigt trevligt för oss som tittar. Ja, men det är väl det som är det viktiga och det är därför vi gör det här. Exakt. Orkar du en till? Två. Tre. Ska de ligga ner eller? Ja. Du, nu börjar det kännas, va? Va? Nej, kolla de armarna. Kan vi ha en challenge? Kolla de armhjärnorna, det är inte ens snyggt. Du känner jag mig liten. Ja, det gör jag. Fem stycken. Ja, han är uppe i... Alltså jag hade gärna fler, men det är så här, det är sju. Min arm är för liten. Kan bära en. Så. Maskin. Ja, det här är den nakna sanningen. För er som tittar. Behind the scenes. Det här är varför det kostar 200 lappar att gå in. Titta, för att jag ska gå här. Jag är inte gratis. Då har du alltså två stolar. Där lägger vi den. Så jobbar vi. Hur skötte han sig? Jag vet inte, jag får inte svara. Jag har tappat rust. Vad fick han för, vad får han för betyg då? Mellan? Han får alltid högsta betyg. Är det så? Ja. Guld. Goals. Ja, ah. Goals. Bästa sättet att fira en vinst, Håkansson. Ja. Med en blomma. Den satt riktigt bra. Bra spelat. Ja. Ni var stabila? Jag gick safe. Ja. Ja. Var mos. Det var mos. Men det sa jag innan. Jag 100% sa det ju. We're gonna destroy them, sa jag till A1s reporter. Jag gjorde det. Ja, skål på er. Ödmjuk. Skål. Skål. Skål, gänget. Bra jobbat idag. Bra jobbat idag. Tack. Men nu är det dags för mig att pipa hemåt, så tack snälla för att ni har kollat. Glöm inte att gilla avsnittet och kommentera om ni vill vinna Linde från Jopade. Och så ses vi på nästa. Kul med en liten sån här vanlig vlogg, se vad som händer vlogg. Och bra jobbat alla arrangörer här nere. Riktigt snygg inramning. Ni gjorde ett bra jobb. Sen är det svårt att konkurrera med allt som händer här i sommar. Men ja, tack snälla Halmstad. Vi ses på nästa. Thank you.